Jean-Paul Mikomysa är häktad sedan 14 månader, skyldig till avgrundsdjupt vidriga brott eller ett oppositionellt offer falskt anklagad av en auktoritär regim. Vi säger inget om hans skuld, den ska en domstol avgöra. Frågan är nu, bör han prövas i svenska rättssalar eller lämnas ut till Rwanda? Det är bättre att dö när jag har pratat än att dö utan att säga någonting. Så jag vill att mina barn kommer att veta att okej, pappa var oskyldig. Rwanda 1994. Under 100 dagar mördades nästan 1 miljon människor. Efter 3 decennier med tribunal och fortsatta rättegångar, nu växande internationell kritik mot hur Kagame, en president med diktatoriska konturer, utnyttjar rättsväsendet för att straffa och skrämma politiska motståndare. Rwanda är en diktatur. Det är inte lämpligt att lämna ut folk dit, helt enkelt. Man riskerar förutom att inte få en rättvis rättegång faktiskt att fara väldigt, väldigt illa. Men vad anklagas då Jean-Paul Mikomysa för? Vi har tillgång till innehållet i de dokument som hemligstämplats i Sverige. Som ledare för en milis uppges han ha lett och själv utfört mord på dussintals. Att ha slagit en man med hans avhuggna arm innan halshuggning. Mördat 20 personer i en sjuktransport. Stuckit en metallbit i en gravid kvinnas mage och dödat barnet. Hållit 17 flickor instängda och våldtagit och mördat. Anklagelserna, nedtecknade uppgivna vittnesmål som hans advokater inte fått veta hur de skett. Det är många och väldigt hemska anklagelser som riktas mot dig. Ja. Det är fruktansvärda saker som man påstår att du har gjort. Ja. Varför ska vi tro att det inte är så? Det är det som vill tvätta mitt namn på grund av det. Jag vill inte se sina sår för att jag inte har gjort någonting. Snälla. Men hur kan de då få så här många personer att säga det? Det är det som det händer i Rwanda. Det är så vanligt i Rwanda. De bara anklagar sig från andra personer och så bara byter namn, skriver mitt namn in. Imorgon det blir samma sak till en annan person. Ta de som är där, ta bort mitt namn och sätta andras namn hela tiden. Alltså, det funkar. Varför ingen säger någonting? Ingen säger någonting. Vi vet då inte om Jean-Paul Mikomysa är oskyldig. Samtidigt finns flera exempel på hur folkmordsanklagelser varit falsarier. Norge beslöt nyligen att inte överlämna en man efter att hans advokater på plats i Rwanda undersökt de påstådda vittnesmålen. Vi fann att det var en hel räcke falska vittnemål. Det var många vittnen som kom till oss och sa att de hade blivit pressade av lokala myndigheter till att ange falska vittnemål mot en åklagare. Andra fall. Paul Rusesabagina, oppositionell, 25 års fängelse för terrorism i en hårt ifrågasatt process. Victoire Ingabire, oppositionsledare, 15 års fängelse för terrorism. Jean-Paul Mikomysa har presenterat uppgifter och foton som ska stödja att han var en del av just hennes oppositionsbygge i Nederländerna. Han har också presenterat ett oppositionellt partimedlemskort. Varför menar du att Rwanda skulle vilja sätta dit just dig? De här aktiviteter i Nederländerna då, det var det enda i hela världen, det här rörelse i Nederland som skakade riktigt den här regeringen, den här regimen. Men de började anklaga nästan alla som har någonting att göra med henne då. Men den svenska riksåklagaren har förordat att han kan lämnas ut. Högsta domstolen har hållit med. Ja, när det gäller Högsta domstolen så är ju en mycket allvarlig brist att man egentligen överhuvudtaget inte har noterat vår klients samröre med den absolut främsta oppositionella politikern, Victoire Ingabire, som vi menar är en grundläggande anledning för Rwanda att anklaga honom för delaktighet i folkmordet. Men vad känner du kring att jag sitter här och vet inte om du är en massmördare? Jag skulle vilja att du får veta sanningen. Så du skulle välkomna en rättegång i Sverige?
Ja, så att man kan försvara att visa att man är oskyldig. Nu ska då regeringen avgöra saken inom kort. Anklagelserna har lett till en förundersökning även i Sverige, så han blir nu ett fall för det rwandiska eller det svenska rättsväsendet.